ton bakom bilen som har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet. De är iväg i kvällens andra lopp. Invändigt nummer 1, Rhiannon Face, spelfavoriten som försöker att behålla ledningen. Utmanad av 4, Geisha Boko på utsidan. Nere bakom nummer 6, Melby Elegant, som är andrans favorit till loppet. Som nu går ner i rygg på ledande 1, Rhiannon Face. Kort lucka till fjärde hästen, nummer 5, Yes Donna Madonna. Ur den första kurvan, nummer 1, Rhiannon Face i ledningen, följd i rygg av 6, Melby Elegant. Så tas nummer 4, Geisha Boko upp, finns nu som tredje på innerspår, framåt först i andra spår då, nummer 2, Helen Africa, 500 meter på 12,2. Tuff öppning här i kvällens andra lopp för de treåriga stona. Fram i andra utvändigt kommer nummer 8, Lindsay Sonna. Tredje utvändigt för 11, Milady Amok. Som fyra på innerspår nu nummer 5, GS Donna Madonna. Fram som fjärde i andra spår nummer 12, Jula Menuett. Strax upp till passeringen för 1000 meter med Johnny Takter och Rhiannon Face i ledningen. Vi varvar på kilometertiden 16,9. Leder med 2, Helen Africa på utsidan, 6, Melby Elegant i rygg på ledaren, andra utvändigt 8, Lindsay Sonna, tredje invändigt 4, Geisha Boko, tredje utvändigt nummer 11, Milady Amok, fjärde utvändigt 12, Jula Menuett. Som femte i andra spår har vi nummer 7, sista förlusten. Allra sist i andra spår 9, PK Gold. Och galopp för 7, sista förlusten. Tittar vi långt ner invändigt har vi som femte på innerspår nummer 10, Global True Romance. Där bakom på innen nummer 3, Farida Sting. 1500 meter på 17,5. Med nummer 1, Rhiannon Face i ledningen, har 2, Ellen Africa på utsidan. Där bakom på innerspår 6, Melby Elegant. I andra spår 8, Lindsay Sonna. Tredje utvändigt 11, Milady Amok. Vi har dem i slutsvängen, mindre än 400 meter kvar. Med nummer 1, Rhiannon Face i ledningen, tar emot press från nummer 2, Ellen Africa, som just nu ser ut att ha lite grepp i andra spår när vi strax kommer in för upplopp. Då provar 11, Milady Amok i vida spår. Ner på stretchen nu också nummer 6, Melby Elegant. Nummer 6, Melby Elegant, ner på open stretch. Det är 100 meter kvar och tre hästar är beredd. Men bäst fart har nummer 6, Melby Elegant, som avgör. Resultat i lopp 2, Svensk Travsports unga serie, treåringslopp för ston. Här är segrade nummer 6, Melby Elegant och Robert Berg. Tvåa blev nummer 2, Helen Africa, Niklas Lindblad. Trea blev nummer 11, Milady Amok och Rickard Svanstedt. Ordningsföljd 6, 2, 11.
Segrande Melby Elegant är uppfödd av Melby Gård AB Malmö som också äger. Det är Robert Berg som tränar och kör. Och hälsar kretsen kring Melby Elegant välkomna till prisutdelning. Jajamän! Ja, jävlar vad hög i alltså. Grattis! Tackar! Open stretch, vad tycker du om det? Ja, men det är lite spännande och jag tycker det är kul så här kombinerar. Man kan ju liksom använda hästarna på olika sätt om man köper den här banan. Jag har inte emot att säga så. Är det svårt att lära sig och bruka det på bästa sätt? Ja, man kanske får tänka till lite grann innan loppen och mer att vilken kanske man ska prova någon dag liksom invändigt. Kanske man normalt sett prova från tredje, fjärde ut, men hellre man testar för tredje in någon gång emellanåt. Om du skulle blunda och köra alla treåringar i ditt stall, skulle du känna att den här hästen har en pappa som var fantastiskt bra och en mamma som var fantastiskt bra? Nej, det vill jag inte säga. Alltså, hon är väldigt tuff och sådär, så det kanske hör till att man ska bli bra, men ja, hon är väl långstegare och sådär, så det känns inget bra förrän man riktigt släpper på. Sist jag skulle starta här då, den värmningen och efteråt när jag åkte hem med honom, då kändes det där att oj, det fanns lite grann här. Så att, det är väl typiskt löphäst efter mamma och pappa. Men hon startade inte den gången? Nej, vi fick åka hem. Hon är ingen bra på voltstart visar sig. Det kan möjligt kanske hon kan lösa något spår, men vi kommer definitivt söka startbil i början på karriären. Vad var det bästa med henne idag? Hennes tävlingsinstinkt. Hon fattade direkt när hon fick lucka att hon skulle ta i och det var gjort på något steg och det var väldigt kul. Och givetvis förnuftigheten, bra bakom bilen och kom ner lite. Det är alltid svårt att komma i full fart och gå ner i rygg så där första starten. Men jag har allmänt intryck att det var mycket tävling och var mycket bra. Grattis! Tack för det! Robert Berg vinner med en Melby Elegant och som vanligt när det är hemma seger till en proffstränande häst då är det ederspris från Coop Forum Kållered till segrande hästägare. Segre Fleering lopp 2, Svensk Travsports djungelserie treåringslopp för stona. Kommer vinnaren nummer 6 Melby Elegant, tränad och körd av Robert Berg. Och här kommer spel.